redundans är en extra förbindelse man har utöver sin primära som automatiskt tar över när den primära förbindelsen går ner. Bredband 2s 4G-redundans bygger på att man har en fiberanslutning in som primär anslutning och en 4G-anslutning som sekundär. Skulle fibern på något sätt sluta fungera så kommer 4G hålla dig flytande tills fibern är återställd. Det här är då vad du får när du beställer 4G-redundans från Bredband 2. En Cisco-router med ingång för fiber och antenner för 4G. Och det är då den här routern som gör jobbet åt dig. Ditt företag borde ha redundans eftersom det är mycket billigare än en dags förlorad omsättning. Vi räknar med att Bredband 2s 4G-redundans kostar 16,50 om dagen. Det är mycket mindre än en fika.